Och i med segern för vice versa diamant så har hästen nu vunnit hälften av sina 20 starter. Det var tredje raka. Jorma Kontio har suttit där bak vid samtliga utav segrarna nu på slutet. Ja, Jorma, det här var riktigt, riktigt bra och det såg enkelt ut. Ja, nu är jag jättefin och stabil och hela vägen och han bästa starten och idag och inte bästa distansen och här hästen och 1600 meter och bättre och längre och 2-1 eller 2-6 och han är jättefint lopp idag. Och mycket mer travsäker nu, inga galopper längre? Ja, nej, det är nu är mycket stabil och nu är bästa starten och nu är jättefin. Det blir spännande fortsättningar. Ja, absolut. Och inte mycket pengar här. Det är nog hög kapacitet. Du, vi får gratulera till segern med Calgary Games igår också. Det var en fantastiskt härlig avslutning. Vad säger du om hästen? Ja, han på toppen. Och just då är jättefin. Och igår också. Alla lopp var jättefina. Och vann alla lopp och krafterna kvar. Och alla sätt och han bara bästa hästen. Jag hörde någon tid, sista 500 gick på 7,5. Det gick väldigt fort, men det ser inte så jobbigt ut för honom. Nej, jag bara ökar farten och jag tyckte det var jättefin och upploppet. Allt var bra. Känns det lite speciellt när man ska köra honom? Absolut, och just då här hästen är en av bästa söd och söd har många bra hästar och en av bästa. Men det är den bästa? Ja, en av bästa och söd har många och fina hästar och hoppas att han tävlar nu och 2-3 år till och visa och han är bra. Häftigt, stort grattis. Okej, tack.